vill ni ska vinna ikväll eller gå vidare? Jag vet inte. Linus. Ja. Ja. Är det Linus Svenning? Ja. Vad är det som är så bra med honom? Vad är det? Han är favorit i alla fall. Ja. Ja. Känns det spännande att vara här ikväll då? Ja. Vem vill du ska gå vidare idag? Dolly Style. Varför det? Vad är det som är så bra med dem? De är bra artister. Är det första gången du kollar på Melodifestivalen? Ja. Är det spännande då? Ja. Vem vill du ska vinna idag då? Någon av de här två vill vi, för det har vi kommit överens om idag. Samir och Viktor. Är det någon speciell du hejar på? Linus Svenning. Vad är det som är bra med honom? Allt. Är det första gången du är på Melodifestivalen och kollar? Ja, det är det faktiskt. Känns det spännande? Absolut. De här dockorna, jag gillar dem så mycket. Ja, Dolly Style. Vad är det som är så bra med dem? Alltså de ser så jättefina ut med det där håret och kläderna. Är det spännande att vara här då? Japp, jag har aldrig varit här förut. Vem vill ni ska vinna idag eller gå vidare? Jag vet inte riktigt. Dolly Style. Dolly Style, vad är det som är så bra med dem? De är fina. Jag tror nog också Dolly Style. Är det spännande att vara här ikväll då? Ja. Ja. Är det första gången ni är på Melodifestivalen? Ja. Ja. Hoppas att ni får en jättebra kväll. Tack så jättemycket för att ni var med.